För att registrera dig som sökande hos Kulturfonden ska du först gå till kulturfonden.fi och välja till ansökningsprogrammet uppe till höger. Välj sen registrera dig. Sen ska du skapa ett användarnamn åt dig. Det enklaste är att använda din e-postadress som användarnamn, men du kan också välja någonting annat. Ifall du väljer att skapa ett separat användarnamn måste det vara minst 4 tecken långt. Användarnamnet får inte innehålla bokstäverna Å, Ä eller Ö. Du kan inte heller använda några andra specialtecken än snabela, punkt, bindestreck eller understreck. Använd inte heller mellanslag. I nästa fält ska du ange din e-postadress. Du måste ange e-postadressen här även om du också använder den som användarnamn. Den e-postadress du fyller i här blir vårt främsta sätt att kontakta dig, så var säker på att du skriver in adressen rätt. Välj sedan ett lösenord åt dig. Lösenordet måste vara minst 8 tecken långt. Ett bra lösenord består av en kombination av små och stora bokstäver, siffror och specialtecken. När du har valt lösenord ska du skriva in det på nytt i nästa fält. Lösenorden måste stämma exakt. I nästa steg ska du välja vilken typ av användarkonto du vill skapa åt dig. Det här är ett viktigt steg eftersom vi behöver kunna meddela korrekta uppgifter om beviljade bidrag till Skatteverket. Det finns 3 olika typer av användarkonton. Först har vi konton för privatpersoner. Alla stipendier och bidrag som beviljas betalas till dig personligen och kommer att synas i din skattedeklaration. Sen har vi konton för arbetsgrupper. Om vi beviljar ett bidrag till en arbetsgrupp fördelas pengarna mellan gruppens medlemmar. Bidragen rapporteras separat till Skatteverket och alla skattar för sin andel av helhetssumman. Det finns också konton för organisationer. Här är mottagaren av bidraget en juridisk person, men inte en privatperson. Välj organisation om du representerar till exempel en förening eller stiftelse, ett bolag, en kommun, en skola eller ett bibliotek. När du har fyllt i alla fält och valt sökandetyp ska du läsa våra användarvillkor och vår registerbeskrivning. Genom att klicka för rutan godkänner du villkoren och hur vi hanterar dina personuppgifter. Du kan också ge oss tillåtelse att kontakta dig för till exempel enkäter. Klicka sen på Registrera dig. Formuläret är automatiskt inställt enligt den sökandetyp du valde i förra steget. Men om du ännu vill ändra dig kan du göra det genom att välja någon annan av de blå knapparna. Om du är säker på att du vill ändra sökandetyp klickar du Ändra sökandetyp och fortsätter sen fylla i formuläret. Din e-postadress är redan ifylld från förra steget. Fortsätt nu med att ge arbetsgruppen ett namn. Varje arbetsgrupp måste ha en av gruppmedlemmarna som kontaktperson. Som kontaktperson är du den som är juridiskt ansvarig för att ett eventuellt bidrag redovisas i tid och används korrekt. Fyll sedan i kontaktpersonens adressuppgifter. Sist fyller du i de övriga gruppmedlemmarnas personuppgifter. Om du inte känner till medlemmarnas personbeteckningar kan du skriva Komplettera i fältet. Om ni är fler än 2 i gruppen kan du lägga till flera medlemmar genom att trycka på Lägg till gruppmedlem. Observera att gruppen måste ha minst 2 medlemmar, kontaktpersonen och medlem 1.